Ja. Kom! Kommer han då? Ja. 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 Kan ni inte knyta på den nu? Hä? Kan ni inte knyta på den nu? Oj, oj, oj. Nu ska jag ta med brillen. Mm? Vad säger du? Nu ska jag ta med tappen, som står det. Tappen? Tappen. Tappen. Tappen? Tappen. Du vet väl vad en... Faris? Faris, ja. Ja. Har du gått ner i knästående, Marianne? Ja, nu är han. Stem vänster.